va? Sätta med någon god smak. Den där kan vi ta med. Det blir bra. Så är det? Hur är det? Ja. Vad ska vi kolla på? Handelsmatch. Yeah! Handelsmatch! Vi är hemma från handbollsmatchen och det, Hugo är ju inte helt nöjd då. Eftersom de förlorade ganska så stort. Men så det var ett väldigt, väldigt bra lag som de, ett av de bästa lagen som de mötte. Och de behöver träna mer helt enkelt på vissa saker. Men det var kul, de kämpade och Hugo gjorde mål och det var jättebra. Ikväll så ska Tilda och Klara komma. Kanske Vilma och Essa dem också. Vi får se. De har varit lite sjuka. Men jag ska gratta Klara. Och så de vill gratta mig. Jag fyller år med ett par dagar. Och Klara fyller år på tisdag. Och... så det blir lite kalasmiddag. Den här tidningen. Det här är så himla bra. Det är Friluftsliv. Alltså Friluftsfrämjandets medlemstidning som de skickar ut. Och här fanns det väldigt, väldigt roliga tips. Och göra på sportlovet. Som jag tänkte att jag ska göra med barnen. Och några av de här kommer bli i nästa video. Men det vi ska göra idag i alla fall. Det är att vi ska göra en väldigt, väldigt enkel modell av en fågelmatare. Hej, hej. Idag ska vi göra fågelmat av kottar. Med jordnötssmör och fågelfrön. Och jag har en fågelknyter här. Ja, ni gör precis som ni typ ska hänga upp dem i. Ja, så här. Ja. Så att det blir liksom små som man kan hänga där uppe. Där ute, inte där uppe. Mamma, jag behöver hjälp. Det är bättre att visa när man inte vill vara kletig. Man doppar liksom det här och bara borstar sen. Jaha. Det var bra. Ser du vad rena de är typ? Från det där kletiga. Ja. Det var ju... så. Oh my god! Oj, jag tar hennes kläder. Så. Var är det? Hur är det, tål du jordnötter? Lovisa? Nej, jag tror inte det. Så till att inte få något i munnen bara. Men du tål att greja med så där tror du? Ja. Ja. Det är inget lukt eller nej. Närhet, det är bara om jag äter det. Så du får tvätta händerna noga sen då? Ja, så där typ. Bra, så rullar du den där i. Så här. Så. Klar. Vad fin, den blir jättebra. Jag behöver lite jordnötssmör. Det ser jättebra ut. Oj, oj, vad mycket. Jag är inte något om det kommer som så här på det. Nej, det är verkligen så bra du också gör. Det här var svårt. Mm. Det var faktiskt ganska svårt. Alltså, vad var det som hände nu? Snöret åkte på något sätt ner i jordnötssmöret. Det är bra för fåglarna att få lite såhär god och färsk och så mat. Och så lite såhär lyx. Mat som man... Det här är ju väldigt lyx. Jag önskar att jag var en fågel. Då kunde jag äta alla de där. Jag önskar att jag kunde. De här ser så goda ut så jag vill äta dem, men då bör jag ju tåla jordnötssmör.
ska vi inte äta. Åh, kolla mina händer. Oj, oj, oj. Jag måste verkligen gå. Jag får inte äta det här jordnötssparet igen. Nej. Dessutom är det typ slut. Vad bra att det gick åt att äta de här. Det är jättebra. Så lägger jag det här.